Oh, Father, tell me, do we get what we deserve? Oh, we get what we deserve. And where down we go, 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 go. Oh, where down we go, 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 go. So where down we go, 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 go. Way down we go. Oh, you let your feet run wild. Time has come as we all go down. Yeah, but for the folk who my, do you dare to look them right in the eyes? Yeah. Oh, 'cause they we run you down, down to the door. Yeah, someday we run you down, down till you fall. Vi är tillbaka. Idag är vi i Strandgölen. Och jag har valt solsidan här faktiskt. Det var inte så varmt när vi kom hit. Vi har en liten träff här idag. Ska grilla lite, fiska lite. Och se om vi kan få något. Har jag några förväntningar idag? Jag har alltid förväntningar, men det är ju hårt tryck på den här sjön fiskemässigt, så att det är inte bara att kasta ut och ta upp en fisk. Det vet jag. Så att det gäller att försöka lura dem helt enkelt. Men vet du vad? Vi ska inte vara långrandiga, utan vi ska köra igång. Så är du ny på kanalen, min namn är Roger, det här är Fiskelycka. Nu kör vi. Nu kör vi. Nu kör vi. Nu kör vi. Kör med en liten nykomponerad Cats. En liten glödhäcksvariant med lite rött bak, svart rygg. Vad kan gå fel? Vad kan gå fel? Ja, jag vet inte. Jag var där ute här. Det var några som fiskade innan mig, så att här är redan vadat. Vadat och klart. Jag är här med Janne och Gurra just nu. Det är vi tre som är här för tillfället. Mikael och Joakim ska väl dyka upp här, tror jag. Skitter ska dyka upp här. Var det ut lite till. Ett par meter till. På meter. Det var något vi, va? Jag tror vi ska frisera flugan lite. Jag vill inte ha den röda riktigt så lång nämligen. Man kan ta bort den svarta. Koppar vi av den här röda lite. Så någonting. Så någonting tänker jag. Så att den ska ligga över så. Det är så jag tänker. Så vill jag ha den i mitt huvud. Ja, där borta när jag gick runt där, Görra stod där, var det vakade där. Ja, det är inte jättevarmt i vattnet. Där ute var ett vak. Precis utanför där. Alla tre bitar flyger på samma gång. Fiskarna vakar. Där har vi det. Det var ett pill, ja. Jag kände det. Jag kände ett pill. Hanne. Jag trodde inte det från början i alla fall. Men det är en hanne så han går och bökar. Jag måste bara ta in den, kan jag säga. Ja, den var fin.
Ja, den var inte så liten. Den var inte så liten, nej. Jag trodde faktiskt den skulle vara mindre. Då har vi den. Rätt fin. Faktiskt. Hanne. Ja, kul. Bra start. Bra start. Ja, vi har inte varit så länge. Jag har bara en kvar så jag fiskar fullt. Ja. Så åker jag till stugan. Ja. Kan ni fortsätta tugga här? Jag tog in sakta. Så kände jag ett nafs. Och så började jag ta in snabbt. Och så tog han. Ja, men det var kul att det blev något. Ja, det är svart som funkar. Det har varit, i den här årstiden så är det svart. Det är igel. Ja, den var fin. Känns så tydligt när det är en hanne. Han drar ingen lina. Men du kan inte ta upp den direkt heller. Utan du måste hålla på och vänta ut den. Jag tror jag ska gå vidare faktiskt. Byta ställe. Och den här sidan blir jobbig idag. Sjunkit undan en del, ja. Jag vill göra ett försök här. Onekligen att vattennivån har sjunkit i alla fall här i Strandgöl. Onekligen. Det har sjunkit en hel del igen. Vi är på väg mot gamla tider. Vi kan väl trycka på lite. Den behöver också motvinden. Inget jättebra kast. Ett kast. Kom igen. Ett kast. Kom igen. Ett bra kast. Ett bra kast. Jag såg få ut den motvinden. Nej, vi vevar in. Nu ska vi upp och rensa fisken. Vi går där på rensa fisk. Ta lite checka. Blåser rätt på här. Inte optimalt. Men man står väldigt gött i solen. Man fiskar väldigt bra när man har sol i ansiktet. Ja, men det blir inte bra på filmen för den blir svart. Ja, precis. Det är lite därför jag gick därifrån. Men när jag kom ut på udden här så ångrar jag mig. Ja, jag har sjunkit ordentligt vattnet i alla fall i år. Ja, till skillnad mot förra året. Ja. Nu kan man ju gå här på högersidan utan att börja plaska. Right. Alla är på plats. Mikael och Joakim, kom hit. Vi ska nu... Och vi har fikat lite. Tog lite kaffe. Så nu påbörjar jag varv nummer 2 runt sjön. Blir annars så man gör så. Tror att jag ska prova längst in i hörnet på viken. Risken är att det är lite för grunt för mina flugor. Ganska mycket gräs där borta. Men vi får se var vi hamnar. Här var det mycket aktivitet när vi kom i morse. Ja, det var under hela dagen igår också. Ja. Har du sett något nu eller? Har du sett något nu? Nej. Så du ställt dig i vinnarrålet nu? Satte bara en massa flugor. Ja. Göra, jag tar en här istället då. Gör det. Är det okej, va? Ja. Gött. Vad fan blir det motvind för? Här är bra, vet du. Blåste det på den sidan eller? Ja. Blåste det på den sidan? Ja. Ja, jag fattar att det är motvind här med. Kastar vi rätt in i vinden här. Ja, nummer 1 också för vissa. Kan du ge mig ett batteri här i väskan?
Okej. Jag missade hugget här, men vi kollar med på bakkamera. Jag har en i alla fall. Det är alltid något. Det är ingen jätte. Jag får gå tillbaka där. Ja, det är en öring där. Ja, jag tyckte det såg konstigt ut. Åh jävlar vad stor den var. Ja. Ja, lång. Den var inte så tjock. Öring. Ja, den var ju fin. Ja, den var smal. Den har nog gått för tag. Ja. Det var en svart fluga eller? Åh, herre jävlar vad drag han har. Ja, men skit som helst. Men ingen svart. Nej. 2000 flugor och ingen som man ska ha. Nej. Jaså? Satt upp som en bandyboll. Ja, här kommer vi inte få höra hela kvällen. Jo, ja. Sätter vi den Vad där. det är med strandgölan och dig? Du får förbannat med alltid. Ja. Ja, jag har faktiskt blankat några gånger, men då är det fan ingen annan som får heller, kan jag lova dig. Ja, ibland har man tur också. Tur. Oj, nu satt jag. Nu ska du få se om man tar en fisk på en sån. Satte du på en Montana när du fick en riktig fluga? Ja, men jag ska börja med denna. Jag ska ta den sen när jag har visat dig hur man tar en. Ja, visst. Visst. Det är inga problem. Nej. Satt han sig i grinen. Det gick ju bra. Montana, typiskt beteende för Montana. Right, ny fluga. Satt på en ny tafs. Jag fick en knut på den och så satt jag på en lite tjockare. För jag var inte riktigt... 0,20 kan vara lite... Man vet aldrig. Det är det som är grejen. Man vet aldrig vad som kommer att hugga. Vet inte hur mycket lina jag ska ut heller i motvinden. Janne satt på en Montana i alla fall, så att behöver inte oroa oss för att han ska få något. Sanna mina ord. Tror jag. Där ute var ett vak. Han går där ute och vakar. Nej, det var dåligt. Eller? Det är kanske inte så dåligt som jag trodde. Jag är glad att jag inte tog i klass 4 spö i den här vinden i alla fall. Nu kan jag fiska med lät där borta kanske. Men det är inga fiskar som har rusat. Jag tror jag ska byta plats. Nu får jag inte ut flugan alls här. Det är lite besvärligt här nu. Jag ska göra en förflyttning. Jäkla motvind. Ska göra några kast här i alla fall. Igen, medan vi väntar på maten. Bara och klampar ut här. Bara klampar ut stormen. Kasta i motvinden här. Jajamän. Faktiskt bra. Det är byarna som är jobbiga. Hinner vi en dit bort innan den byn kommer här? Nej, det gjorde vi inte. Vi är tillbaka för lite eftermiddagsfiske. Eftermiddag kväll kanske. Det ska vi faktiskt. Vi ska fiska. Vi ska grilla lite sen också. Det blir nog... Fick en liten powernap. Det var tidigt i morse så att det var skönt. Nu är man taggad igen. Det är lite blåsigt fortfarande, men vi hoppas att det ska lägga sig faktiskt. Så att, ja, vi får se. Men vi kör igång här så får vi se hur det går. Så om vi kan lura någon mer. Ja, vad kul. Men det tror jag. Jag ska gå ut på udden här, tror jag, och börja. Och se blåsten om det fungerar. En sak kan ju tilläggas faktiskt som jag har tänkt på. Det är att det är mindre vatten nu i Strandgöl än vad förra året. Så att det ser man här till exempel. Här har vi lite sandstrand igen. Det är fortfarande mer vatten än vad det var för 2 år sedan, men man kan inte gå längs kanten, gå runt kan man inte.
Ja, lägger på här också. Ja, det gör det va? Ja, jag får göra några kast här. Ja, vi får göra några kast här. Vi får blöta ner grejerna, komma in i matchen igen. Hej, ska man kunna lura? Eller? Gärna göra några kast här innan jag klampar ut. Här var ju för fan här. Här var vi här. Såg vi virven? Var han precis in i kanten här? Var han efter min flyga första kastet eller? Inbillar jag mig? Nej, jag får gå och få lite läsida. Det här går inte. Lägg bort. Vi gjorde några kast. Vi är igång. Vi får gå bort till lite lä, tror jag. Känns som det. Vi får kika på det här stället sen, men det har lugnat sig lite med vinden. För det gör det säkert ikväll. Här är lite lugnare med vinden. Jävlar. Det var han på. Jag kände han så tydligt. Han kände inte kroken. Fan också. På direkt, vet du. Fan, det tog inte många kast. Jag hade ett hugga. Så? Ja. Och kände han så jävla tydligt. Han tog längst bak. Jag funderade med på något lite skrikigt nu faktiskt. Han tog längst bak. Jag kände han så jävla tydligt. Okej, vi ska testa här lite. Och faktiskt släpp på en liten sjunkis. Liten sjunkis. Vi testar. Det står inte jättebra här. Jag faktiskt gärna vilja gå ut lite grann här. Bara så det står lite plant. Så slipper stå i nedförsbacke. Här var lite plant. Så bara hitta rätt längd på kasten också. Och för man kan köra sjunk här. En kontakt. Ja. Ja, samma hade jag där borta med en kontakt. Han tog längst bak i flugan. Ja. Nej, jag går dit bort igen. Vi ska gå bort till där vi var förut. Det känns som att jag ska fiska sjunklina. Ska jag göra det där? Ja, jag kan göra det här också. Men det var där jag hade kontakt. Blir det här mitt fjärde varv runt sjön eller? Oh ja. Blir något? Lina? Säg på en fluga. Ja, det blir det också. Ja, men då är det läge. Ja. Ja. Jag hade en kontakt här på hörnet här. Ja. Ja, nej, jag ska ta en här nu. Okej, nu ska vi testa lite sjunk här. Här hade vi lite kontakt, va? Var det här jag stod? Det var nog. Nu ska vi köra fiska sakta. Och vi ser om det är någon skräp på botten som fastnar i. Nej, fågel. Ja. Men där borta var en. Där borta var en, Janne. Jag sa en torrfluga på här. En bobitorr. Där har vi det. Bobi. Ja, det var nog tredje kastet. Jävlar, vad den är att kämpa. Och den är nog fin, va? Ja. Samma som andra, tror jag. Samma som de andra.
Jag vill inte. Där har vi det. Den var fin. Den var fin. Nej. Ja, du tjötade om att jag skulle ta en 3D. Ja, denna är störst. Svart bobby. Det är ju svart som gäller. Fet bara. Den var stor. Ja, den var fet. Mm. Lite skillnad mot öringen. Öringen hade ju gigantisk Ja, huvud, smal kropp. Den här har ju litet huvud, stor kropp. Ja, precis. Grattis. Ja, tack. Tack igen. Säger jag då. Nej, ska vi gå bort och grilla eller? Fin. Ja, raka motsatsen mot öringen. Ja. De kan nog dela lite på den här kroppsvikten och formen. Det är Och... riktigt tjockigt alltså. Ja. Litet huvud, mega tjock kropp. Eller så. Vi har grillat lite, käkat lite. Nu är kvällspasset sista. Jag satte på, jag har faktiskt satt på mitt lilla spö. Men jag är inte riktigt nöjd med den här gröna flugan. Så jag tror jag ska byta den. Jag bara satte på en. För jag bytte tafsar och grejer. Så jag bara tog en fluga. Och nu har jag gått och funderat på vägen hit om det var rätt val. Och det var det inte. Det var det inte. Utan vi vill ha en... Jag får titta. Ja, det är svårt att bara så här på rak arm säga vad som man ska ha. Utan vi får kika lite på... Lite sugen på denna. Jag är lite sugen på den jag börjar dagen med. En svart. Med en liten röd tail. Känns otroligt giftig. Tog vi köpa den. Taget. Nu har det börjat lugna sig. Äntligen. Det är en fisk som går här utanför, såg jag. Jag kanske inte når den, men alltid trevligt att se någonting som rör sig. Mikael, Görra och Janne står på udden där. På rad. De tänkte väl att det var det bästa stället, men det var det inte. Det bästa stället är här. Jag ska faktiskt livestreama om en halvtimme. Kör direkt live från Strandgölen. Så att, men först så ska vi köra lite. Innan vi funderar på det. Ska vi kunna dra en här, va? Lilla spöt också. Nu har han blivit tokig. Vad är det för tafslängd på det spektaklet idag då? 1,5. Men det man lurar sig lite på det i och med att det är bara 8 fotspö. Det är lite lurigt så det. Jag börjar från land här. Svårkastat, kort spö, tung fluga. Mycket staff bakom. Hoppar i lite här. Lite grann. Jag vet, hopp till. Ut. Det är svårt att kasta med detta. Tjena Simon, tjena Ken, tjena Herbertsson, tjena Emil. Jag ska försöka få ordning på det här nu. Så att man kan se något. Så. Vi får se hur det går. Vi är i Strandgölen. Och jag har med Janne, Mikael, Görra står precis jämte. Det börjar lägga sig nu. Solen börjar försvinna och det är lite kallt. Så att... Men jag ska fiska här lite. Jag ser ju inte vad ni skriver förstås. Jag ska försöka att få lite fisk i alla fall. Jag är ute och går här, va? Då börjar man se lite fisk i alla fall. Jaså? Va? Nej, fluga måste man ha på. Det börjar att kvickna till lite. Det är lite vaka nu. Men det är väldigt lite. Men ändå fångas en del fisk här idag. Så att det har varit helt okej. Ja, men det var andra som fick också.
proffsen har fått. Du sätter på en fluga så går det lättare också. Men jag ska köra vidare, får vi se om vi kan få någon här på livestream. Få något på live. Det har varit något. Men det går ju fisk här utanför i alla fall. Ja, jag fiskar här. En orm med. Ha? En orm med. Ja, där kommer en orm. Den kommer nog till mig. De gillar mig. Blir han mer fisk idag? Ja, ja. Är det fångstgarantin nu då? Alltså jag har verkligen någonting för att fiska utan flugor. Har du ingen fluga nu heller? Du får vänta på... Det är björken bakom dig. Förmodligen inte. Du får vänta på ormen. Ormet kröper i gräset. Simma. Ja, inte ens din fluga fungerar idag. Alltså? Det är nu så dags. Ja, det funkar inte innan heller. Vad ska vi visa? En katt på. En cat? Nu är han desperat. Rätta på dig. Han simmar till Janne. Simma förbi mig, simma förbi Javin. Han simmar mot Janne. Kommer han bara åka med mig. Han är så jävla rädd för han sagt. Ja, du blir lika rädd du. Det är bara en liten snus, jag vill inte vara rädd för. Nej, varför backar du upp på stranden då? Jag skulle pricka han med spö. Något en liten orange katt på. Jag har tänkt på orange faktiskt. Men den svarta tar öringen på också, så att du får ju större chans på regnbåge och öring. Orange är ju det vanligast regnbåge. Ja Roger, du vet de här katsen är jävligt bra. Ja. Finns på fiskelycka.nu. Nej, de är slutsålda. Annars är de väldigt bra. Nej, den sitter snart. Det är bara en tidsfråga. Jag är ute och här. Kom igen nu. Jag har den! Ja, På svart. ja, svart ja. Och jag klippte precis om min svarta. Ta med dig kameran, Göra, och gå bort dit. Ska vi se här. När Janne fajstar fisk. Ska jag hjälpa? Låt den inte gå in där nu. Nej, han var där innan ändå nu. Det var rätt kul va? Blanka Janne har fisk. Blanka Janne har fisk. Ja, mysigt. Den är fin. Försök backa upp lite så. Ja. Tappa nu inte den. Nej, det vore tråkigt, eller hur? Vad kör du med för taps? Ta den nu. Här har vi den. 0,23. Ska han ha händen? Va? Ska han ha händen? Ja, den ska vi ha. Ja, vi tar den. Det gick det på fisken då? Där ser du. Och vad fick du den på, undrar alla nu? Ja, Vad fick du den på för fluga? Det var faktiskt din fluga, Roger. Ja, det är klart. Kan vi stå så att den inte ramlar i? Ja. Här har vi den. En svart cats. Med fiskelycka. Fiskelycka. Ja. Grattis! Ja, tack. Snyggt säger JP. Heja Janne säger Skitter. Grattis Janne. Ja. Då är det bara säger jag George. kvar. Nu är det bara du kvar. Ja, vad gött. Då får man nästan fråga om man kan snaska en sån där svart cat. Ja, men jag har ingen kvar. Han fick en. Har du inga svarta alls? Jo. Du har ju sonker, det är ju funkmussla nästan. Det är ju samma skit. Nej, det är inte riktigt samma för dem. Ja, det är inte fiskelycka. Nej, de är ju så lite specialbundna, men... Ja, jag får se om jag kan ta en. Då lägger vi bara 2 efter nu då. Ja. Fint. Ja. Kul att få fisk på live. Ja. Och så Janne också, blanka Janne går och drar den. Nu står vi här när du kastar, det vet du va? Ja, vad var det för det liksom? Hade jag varit med hade jag flyttat mig nu. Ja, vi gör det. Vi går härifrån. Ja, kul.
Annars när Janne brukar säga att han har en hugg så brukar det vara bottennapp. Det var det inte. Till denna gången. Gött. Då fick vi en fisk på livestream i Strandgölen. Och inte nog med det, var högoddsaren Janne som drog den. Jäklar! Nu börjar det hända grejer här. Han kom nog hit till mig. Ja, så som du har gnällt så är det konstigt att du skulle få en fisk. Annars bara är jag kvar då. Ja. Du gnäller för lite, Göra. Där hade jag. Hade du nu? Ja. Bra kast. Bra kast, Roger. En liten fisk för det bara. Ja. Nu försvann de igen. De var ju alldeles nyss. Jag funderar på att gå bort till udden. Ja, nu har ju vinden lagt sig. Ja. Man går in grundare på kvällen. Ja. Vi ska byta position. Vi ska gå bort till udden och ställa oss en stund. Jag tror det blir lite bättre ljus där borta. Annars, dagen har gått. Jag har fått 3 innan liven då. Under dagen. Och vi fick Janne en. Göran väntar på sin, han ska ta den nu, säger han. Så vi är på gång. Vi är på gång. De skyndar oss lite för vi har inte så mycket ljus kvar, tror jag. Grattis för bra fiskat. Ja, tack så mycket, tack så mycket. Jag har fått 2 regnbågar, en öring faktiskt. En öring som var... ja, den var nästan 70 cm, men den var väldigt smal. Hade den bara varit, vad ska vi säga, käkat upp sig lite så hade den varit en riktigt fin fisk. Jag kör med mitt lilla spö nu så det är lite svårkastat. Och kommer inte så långt. Å andra sidan behövs det inte för de är rätt nära. Men vi har varit här hela dagen i Strandgölen. Åkte hemifrån 3:15 i morse. Imorgon så ska vi, jag vet inte riktigt vad vi ska fiska imorgon. Men vi kommer vara här hela helgen. Så vi får se om vi kan. Jag har med mig livestream-grejerna om vi ska ha livestream från stugan. Men jag tänkte idag så kommer vi fiska så länge så att vi kör lite härifrån. Vad ska jag gå ut den då? Här. De drar sig till dig nu, Janne, fiskarna. De drar sig till dig nu. Ja, är det bara att göra, vi väntar in oss. Ja. Oj, det var rätt nära. Jävlar. Precis jämte. Knappt 5 meter ifrån mig. Ja, de är omkring dig där. Ja. Nej, jävlar. Det var en, va? Fan också. Nej, jag måste kolla kroken. Kroken gick av. Fan vad tröttsamt. Första känningen sen middagen. Hade du den utanför där igen? Jävlar! Ja, men. Han tog den i droppet. Ja, men tog han hela skiten. Ja, vad är det som händer? Men hur fan kan han slita av grejerna? Jag kände ju han knappt. Nej. Nej, vad fan, den är helt ny. Jag satte på en helt ny tafs. Dåligt nu. Ja, men vad fan. Undrar åt dig. Men jag var inte beredd. Ja, han drog... jag gick av i tippet-ringen. Ja, men... Precis satt på en ny fluga. Första kastet. Precis avklippt och klar. Nyklippt. Ett hugg. Kroken går av. Sätter på en ny. Sliter av tafsen. Det var mina 2 sista kast. Ja, det ska nog vara mindre flugor. Alltså jag såg inte vad som hände. Jag hoppas det kom med på film så jag ser vad som hände. Ja, jag var inte med heller. Nej, för jag slängde bara ut. 2 hugg på 2 kast. 0 fisk hovad. Jag har nästan glömt av hur hugg känns. Ja.
Jag vet hur det känns. Och glömma av det alltså. Har du en utanför dig nu? Jag var igen. Kan inte jag få något vak att kasta på? Det känns som att jag har gjort 10 000 kast utan att ha haft ett hugg. Anders H i chatten, Göra. Hjälp mig, vad ska jag göra? Ja, han hade ju kurs med det här förra meetupen, eller första. Ja, men det har börjat i alla fall att vaka lite, det är kul. Ja, det är som rökte katten där, var nog inte så liten. Nej, jag har fattat vad som hände. Jag måste kolla på filmen sen. Oh! Är ni min? Någon av oss måste vara den. Nu slängde bägge rätt i vaket. Göra ta in snabbt, jag tar in sakta. Jag tror på att ta in snabbt. Ingen vill han ha. Fan, precis här inne. Lägger där igen då. Det blir lite småstressande det här när de håller på så här. När det är så lite vak och så helt plötsligt dyker upp något. Ska jag sätta på en torrfluga? Torrflugeexperten. En vulgata. En vulgata. Incoming. Och lägger ut den. Fan, som var lätt att gå och kasta när man kastar med torrfluga. Med det här lilla spöt. Inte ett endaste var. Han tog i vägen. Där och där. Nu kom det 2 direkt. Kom här nu. Ge mig ett vak. Inte så långt bort. Han kommer närmare nu. Han kommer till mig nu. Han vill ha min. Och så gör jag ett pissikast. Och där tog han! Där tog han! Han tog det! Han tog det! Vulgata-kläckning! Han är galen! Han är galen! Men jag sa ju att det var vulgata-kläckning. Den enda som fanns i hela sjön. Ja, han går där ute. Ja, vi står på liven då. Jajamän. Den är inte ovan än. Va? Den är inte hovad än. Va? Ja, och jag börjar bli lite grinig då. Men du slog min fisk, den var fan med min. Såg du vilken rötet kast jag gjorde då? Och jag gjorde ju väl. Det bara la sig en hög. Ja, kul att få 3:an i alla fall. Ja, Eller 4:an. jajamän. Där har vi den! Gött! Där har vi den! Där har vi den! Han drog. På tart. Anders H. Ja, det blev en på en liten vulgata. Till slut. Det var allt för idag ifrån Strandgölen. Det börjar bli mörkt. Och ja, vi ska avsluta här. Vi har haft en toppendag faktiskt och väldigt, väldigt trevligt.
ställen där. Så att riktigt bra faktiskt. Det var gott om fisk måste jag säga ändå. Det har fångats en hel del idag. Så att jätteroligt. Jag fick 3 regnbågar, 1 öring. Janne fick 1 regnbåge. Göra tappa precis en. Men nu börjar det bli för mörkt så att glöm inte att prenumerera på kanalen. Syns vi snart igen. Tack för att du tittade.